Hej, Thomas och Anna här på Lokum. Om ni är intresserade av att lyssna på hur vi inom regionen jobbar med social hållbarhet så är ni välkomna till forumet Framtidsforum på Business Arena den 19 september 14.40. Då kommer vi prata om hur vi arbetar med fysisk tillgänglighet gällande patienter, personal och besökare i våra vårdfastigheter. Välkomna!